nu börjar deltagarna känna sig hemmastadda. Kanske lite väl hemmastadda. Vem får stanna? Och vem får lämna? Och vem går med vem till kompletoriet? Det här är Paradise Lägergård. Låt spelet börja! Vi har fått ett brev! Brev? Brev, kom in! Alltså det känns verkligen stört bra att vara här. Jag har längtat så sjukt mycket. Jag är så jävla glad egentligen för att vara här. Alltså jag har taggat så jävla länge. Jag har varit på mässor hela tiden, under hela året. Varför är jag här? Det är för att folk vill ha mig. Jag är här för att spela spelet. Jag är här för att spela socialt spel. Jag är här för att prata med rätt människor. Hej deltagare! Nu ska ni hålla i ett clearing-möte och ni ska... Vadå? Vadå clearing? Du menar clearing? Ni ska få hålla i ett clearing-möte och ni ska få fatta ett antal beslut angående gården i allmänhet, prata om dagens utmaning, olika bus med mera. Lycka till! Tack så fan. Ja, jag kanske gått med typ... Kanske 80 pers till kompletorium. Ända sedan konfirmationen har jag samlat vykort, alltså 3 i veckan minst, alltså 1, 2, 3. Och det har varit så jävla fett att jag komma upp här och, alltså, jag bryr mig egentligen inte om någonting, jag vill bara här för att liksom ha det nice och... Ja, men vi börjar med utmaningen då. Mm. Vilka är som ska utmana? Fula ska utmana sommarläget, tror jag. Ja, men alltså kan vi inte bara utmana dem med gudsbild? Vadå, menar du med gudsbild? Alltså, vem som har bäst gudsbild? Bra idé! Den som har bäst gudsbild vinner. Ja, den som har bäst gudsbild. Jag fattar. Vi kommer vinna. Ja, alltså, jag skulle inte säga att jag direkt är en tävlingsmänniska. Men alltså, de har haft kalven fett länge. Ja, alltså typ sen igår. Jag är här för att prata med Malin Henriksson. Styrelseledamot, stiftskoordinator. Man har på tal om fula, var är Lotten? Eller vad fan är Lotten? Nej men, hon är på den här kompletoriet. Jag är här för att prata med Niklas Frum, ungdomsverksamhetsansvarig, stiftskoordinator i Rättvik. Alltså jag har inte sett henne på skickning, alltså... Vad sa du? Kompletorium. Hon planerar onsdagens kompletorium. Onsdagens kompletorium? Ja, det är onsdag idag. Jag är här för att prata med Harald Götlind. Harald. Men vill man ha bra kompletorium? Alltså klockan är 1. Ja, men vill du man... Du kan ju inte gå upp och planera ett kompletorium klockan 1 som är klockan 8:45. Förberedelse är viktigt för bra resultat. Men det finns ingen på gården som planerar ett jävla planerar sina kompletorier! Jag har flera andra kvaliteter som jag tror kan gynna mig i det sociala spelet. Jag är bra på att städa, så efter pass och så. Fan kille. Förlåt, alltså... Men vad fan! Låten Mysterium. Världens bästa låt. Alltså utan konkurrens. Världens bästa låt. Okej, men Olle, vi undrar ju om... Vad tycker du om clearing? Vad tycker du om clearing? Clearing? Alltså jag har varit på typ jättemånga clearingar, men jag fattar fortfarande inte bara för man har dem. Ska vi testa att låta dig? Paradise Lägergård. Jävla schyssta gaddar alltså. Öj! Vad fan är du här? Vad fan är det där? Fan tomte. Alltså clearingen är typ för fula. Men vad fan är snubben bakom han då? Men vad fan? Ut! Bra! Alltså, lägergården för mig, det är bara 3 ord. Våga vara den du är. Ja, men vi är nöjda då. Ska vi köpa det här? Perfekt! Ja, jag längtar redan till morgondagens kliv. Kliv!
Alltså Gustav, han brer aldrig vid bordet. Han brer aldrig vid bordet. Jag blir så jävla lack. Alltså vilken kuksyndare, jag orkar inte. Kom in i min härlighetstempel. Kom in i min härlighetstempel. Alltså den är så här kompinspirerad. Mm. Vill du gå till kompen tillsammans? Ja. Gör det. Vi går till kompen. Okay. Men jag måste springa och fixa en sak. Så kan jag gå iväg lite tidigare? Så möter vi utanför sen. Ja. Vi gör det. Jättebra. Då ses vi sen. Ja. Jättebra. Utanför då? Ja. Jag har gått med Gry Tingskog. Jag har gått med Niklas Kuhneman. Jag har gått med Niklas Kron. Jag har gått med flera sommarlägerbarn. Jag har gått med förläger. Ja, jag har gått med Lotta. Jag har gått med Nisse Åberg. Men sen så gick jag med Isak Åberg. Men alltså egentligen vill jag ju bara gå med Lotten, för hon är bäst på kompetorium. Alltså, jag är tillbaka! Jävla hedning! Det finns en person här på gården. Kompletoriumet är tillbaka. Som jag vill visa. Jag tycker att det är kul att Lotten är tillbaka. Det kommer bli så mycket amen och gud. Alltså vilken jävla helning. Okej, och jag vill rosa. Jag risar.